En gäst som vi har haft här tidigare som heter Thomas Kristensson. Thomas jobbar på ett företag som heter Leroy. Ja. Är det ett svenskt, norskt? Norskt bolag, fast vi håller till här i Sverige. Trevligt. Ja, ja, det är jättetrevligt att vara här igen faktiskt. Det är ju som sagt, nu börjar man lite van. Ja, härligt. Idag är det svensk fjällröding som vi ska tillaga. Mm. Jag ska filera den och så ska vi göra en rätt med lite rotselleri, vitvinsås och så steker vi denna i stekpannan. Jättegott. Och så lite vin till det då naturligtvis. Men innan du får börja laga mat eller filera vad du ska göra så här. Nu sa du svensk fjällröding. Ja, odlad finns ju, det finns ju i Norge och Island med. Men just nu har vi valt en svensk. De är lika fina överallt faktiskt. Men du sa att den var odlad. Är det något specifikt ställe här i Sverige som man odlar fiskar på? För det vet inte jag. Ja, det finns väl på ett par ställen här i Sverige. Mm. Absolut. Och den här kommer ju högt uppifrån från Vilhelmina. Hur stora kan de här bli då? Vi köper som de väger mellan 5 till 8 hekto eller 8 hekto uppåt. Mm. 1,2 kanske sådär. Men den här finns ju vilt också väl? Så absolut, att man kan ta... absolut ja. Den här är ju då som sagt odlad och det är väl det som finns mest i den på marknaden så att säga. Okay. Sen får man väl åka upp till Norrland och fiska själv kanske. Till precis. Ja. Men de här är ju kassodlade då som... Mm. Kallt och bra vatten. Jättefina. Okay. Jättefina. Och jag kan ju säga att en sån här fräsch fisk, den ska ju vara slämmig. Ja, jag ser ju att den är lite... Mm. Och då är det ett tecken på att den är väldigt, väldigt färsk. Mm. Okay. Och så lite klara ögon sådär. Sen kommer jag... Thomas har ju varit här då och pratat hälleflundra tidigare och vi har pratat gös. Ja. Och när du hade hälleflundran med dig så kom jag ihåg att du visade gälarna att de skulle vara röda. Och då var det då är det också frisk fisk. Men här tar de bort gälarna på den här. Okay. Innan. Och sen är den ju tömd. Ja. Så det finns ju inga inälvor kvar i den. Nej, okay. Det är en anledning till att jag har svårt för att fiska. Jag älskar att fiska, men jag kan inte ta reda på den om jag skulle få napp. Då gör vi väl på samma sätt som vi gjorde med gösen. Jag lägger ryggen mot mig, huvudet till vänster. Okay. Går in bakom här. Går ner till mittbenet. Så drar man bara ut. Det här ser ju så fantastiskt enkelt ut när du gör det. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men det är ganska enkelt om man kan det. Sen ändrar den här sig i färg också lite vad den får för foder. Den här såg ju väldigt ljus ut, men ibland är den knallröd och ibland är den så här. Men det är inget fel på den, den är så superfin den här. Ja, just det. Är inte det samma med lax? Ja, absolut. Nu har vi de här slagbenen kvar. Vi bara skära bort så här. Bra. Nu är den här nästan benfri. Här sitter det alltid en benrand kvar. Mm. Antingen får man ta en tång och rycka bort det. Det gör vi förra gången så pratade om att man byxar den. Ja. Gösen, just det. Byxar den. Skar du bort det där? Men här sitter benen här. Jag tycker inte det stör mig så där jättemycket. Eller så får man då ta en pincett eller en tång och rycka bort dem. Okej. Okay. Där skär vi bort den här fettranden. Här sitter ryggbena kvar. Skär man bort. Och så slagbena lyfter man upp. Så. Och så får man... Det är så coolt. Sådär. Sådär. Där har vi två fina filéer. Då gör jag som jag gjorde sist. Jag tar lite salt. Och så lättrimmar vi den. Och det var ju, om jag minns rätt, så var det för att liksom få ur vattnet lite grann. Den blir lite fastare då. Ja, fastare och finare köttet när man tillagar den. Ja, precis. Och så tar vi lite citron sådär. Ja, för du sa ju också här för mig att fisken ska smaka, liksom, vad ska man säga, fisk. Ja, precis. Ja. Och lite salt och lite syra. Ja, det räcker. Det räcker tycker jag. Mm. Sådär. Alltså på skinnsidan här nu sitter det inte en massa fjäll där. Det gör inte det på den här fisken. Nej. Vilken fisk gör det på då? Ja, det är ju på gös och det är på torsk och kolja och liksom, där finns ju fjäll på. Men då tar man alltid bort det innan man tillagar det. Ja. Men det är ju såna här, det här är fina, om man säger, de alla har ju fjäll, men det är ju ingenting som på gös och sånt, det är ju stora, det blir som stora flak. Det är ju inte så gott att äta. Nej. Nu har du gjort en
klassisk vitvinsås med lite schalottenlök i botten. Jag slår till vitvin och låter det reduceras lite grann så att få bort liksom alkoholen. Monterat ner grädde. Och nu kan man ju faktiskt, om man vill, antingen sila av den så man får den helt slät. Eller så har man kvar de här små bitarna i, med lök. Också är väldigt, väldigt gott. Det sista jag gör innan jag serverar så klipper jag lite fräsch dill i, får lite järn i. Jättegott. Och så har jag även då rätt av den lite maizena. Och den blir bra. Så är det. Nu har jag då kört rotsellerin i matberedaren och tillsatt lite vatten. Nu ska jag även tillsätta lite crème fraîche. Lite grann så där gött. Perfekt. Den här steker vi ungefär 3-4 minuter på varje sida. Det brukar räcka faktiskt ganska bra. Man ser ju när fisken går igenom här, när den blir ljus rätt igenom. Det ser den ju nästan ut att vara nu. Nästan något tropiska frukthållet. Lite kiwi, men även lite vanilj. Mm. Kanske? Nej. Absolut. Vilken fisk. Mm. Vilken fisk det här är. Mm. Mm. Den är god. Mm. Alltså, vinet, eller tänkte, maten här, det är ganska aromatiskt. Mm. Färska örter har vi. Vi har en vitvinsås som du har lite dill i också. Och där har du ju syra och sötma från löken. Jajamän. I rotsellerypurén, som också är väldigt aromatisk, så har du ju sötma och sån här tydliga rotselleri som jag tycker är jättegott. Ja, det, ja. Syra i det också. Därför har jag valt ett vin som är ganska aromatiskt, men det är fortfarande torrt. Ja. En liten druv sötma har det kvar så att det hjälper till i rotsellerypurén. Ja. Perfect match. Ja, verkligen. Så är det gott. Ja, det var jättegott. Mm. Och som sagt, nu har vi några fiskar kvar. Vi har valt, vi kör alla fiskar, eller hur? Ja, men det tycker jag. Verkligen. Ja, alla som vi kan få tag på i alla fall. Det blir en, Vet du, en som jag tänker att vi hoppar över. Mm. Det är den här japanska blåsfisken som är så är giftig. Ja, den är onödig. Vi tar inte den. Ta det sista programmet. Allra sista fisken tar vi en japansk blåsfisk. Eller så, sen är det slut. Nej, men då har vi väl en 40 olika program till att göra. Ungefär, ish. Och glöm inte att kolla på det tidigare programmet med Helle Flundra och där vi gjorde gös och matchade med vin. Ja. Supergott! Vi ses nästa fisk! Yeah. Hej då! Hej!